slut får Beatrice bevis på att hon inte är galen. Beatrice mamma har hela tiden trott att hennes dotter talar sanning. Men det slutliga beviset kommer när hon själv en natt får uppleva närvaron från andra sidan. Jag vaknar av att någon satsar på min sängkant. Och jag har en mjukmadrass så att jag känner väldigt tydligt. Ja. Och det var ett riktigt tryck så. Så jag vänder mig om på rygg och tittar upp. Och så sitter han med en kvinna så här och tittar på mig. Och jag sitter och tittar på henne. Tänker jag känner inte igen dig. Var kom du ifrån? Vad var mitt första intryck? Och så sa jag att hon var... Jag hade väldigt, väldigt långt hår, hon hade det utsläppt för det hängde ner så här. Jag blev lite rädd för jag blundade. Jag tänkte bara, nej, det kommer inte. För jag började inte titta på henne. Jag minns att det var så kallt. Och jag bara, jag kände liksom, jag spände ihop hela kroppen. Och bara, jag kände liksom, hon kom närmare och närmare. Så jag kände hennes kyla och hennes armar så här i mina axlar. Och när jag öppnade ögonen så var hon bort. Och jag satt uppe hela den natten. Jag satt uppe hela den natten. Och bara, vad var detta? Och varför? Och vem kan det vara? Alltså tusen frågor. Jag tror det händer så mycket på oss för att vi är ganska... Jag vet inte, det känns som vi är väldigt öppna, känsliga. Grejen är att Beatrice är väldigt empatisk. Jag tror det är det där, för det händer dig saker. Det är oftast när jag är så väldigt känslig och öppen som det händer väldigt mycket grejer. Både Anna-Lena och Beatrice har försökt förklara vad de upplevt för släkt och vänner. Men det är inte alla som tar dem på allvar. När folk sitter och skämtar bort och så känns det som att man knäpper huvudet. Alltså tvivlet på sig själv ökar. Men när man hör sin egen röst så låter man tokig. Sånt här ska man inte prata om och sådär. Det kanske är jag som är fullständigt... Men så tänker man, nej, Beatrice har märkt det. Det är inte bara jag är inte ensam. En som dock inte verkar särskilt öppen, det är pappa Christer. Vad säger du om det som de upplever här? Jag respekterar deras tro att det händer dem, men jag har svårt själv att föreställa mig att det händer. När man berättar för dig och pappa vad som har hänt under natten så sitter oftast pappa då och liksom ska skämta bort det. Ja. Att det är inte sant. Och inbillat så kommer han i massor av dina skämt. För han är verkligen en skeptiker. Han tror inte på. Jag blev fascinerad och vill veta mer och vad som kan ha hänt och sådär. Och han bara sådär. Och han är jättöntiga typ. Christer går så långt att han till och med gör sig lustig över Beatrice brev till oss. Men det skulle han inte ha gjort. Ja, han hånar ju oss då när du hade mejlat till din kända. Och när ni ringde oss då första gången och så sa jag då att eventuellt då så skulle det bli din kända. Och då skulle han ju gå ut kring köksingången och jag hade städat att jag ställer alltid min spann på vasken efter att få torka med mopp och sådär. Och när han går ut så sitter han och så säger han till oss som sitter i köket då att otroligt spökena tycker om att komma i tv sådär. Stod spannen längst inne på diskbänken och han stod ingenting under någon eller någonting. Det var ingenting i den. Den bara kom utflygande. Flög väl en halv meter ungefär. Rakt ut, ja. Pang så. Ja. Gjorde det ont? Nej, det gjorde det inte. Men den ramlade ner på golvet bakom mig. Det var ingenting. Det var ingen katt som var där. Ingen kunde inte se någon och de andra satt i köket. Och han bara stod så och tittade på oss som var det ni som kastade den och vi bara satt och glodde på honom. Som, ja vi ser honom ut som idiot allihopa och så tyst han blev. Och så bara gick han ut i trädet, jag tror inte på det här ändå, sa han bara. Mm. Hur skulle den vetenskapliga förklaringen se ut då? Det kan jag inte förklara i detta fallet faktiskt, det gör jag inte. Nej, det verkar som om det ska mycket till för att Christer ska börja tro på det övernaturliga. Inte ens när Anna-Lena börjar rabbla i sömnen på främmande språk blir han riktigt övertygad. Första gången jag var med om det så var det ju... Började hon mitt i natten, jag vaknade upp och det lät som att hon, först att hon började liksom ligga gnöj och sen lite oljud och sånt här. Och sen så har hon börjat prata... Liksom snabba meningar på något
utländskt språk som att kan inte reflektera. Det är något gammalt känns det som. Ja, alltså håren i nacken reser så här på det direkt. Och det känns väldigt, väldigt obehagligt. Det är någonting som inte stämmer där. Men du är alldeles säker på att det inte är rappakalja, att det faktiskt är ett språk? Det är jag. Det är jag säker på. Det låter som ord, men ingenting jag kan förstå. Det jag är mest rädd för är att mediet ska komma hit och säga att här finns ingenting. Så att det är jag som är helt galen. Mm. För då skulle jag bli ganska paff. Då skulle jag verkligen ifrågasätta mig själv och min existens och allting. Får Christer inte vara skeptisk? Det skulle vara om mediet säger någonting till honom som hon omöjligt kan veta. Jag hoppas nästan att hon ska skrämma honom lite. Så att han får upp ögonen. Varje gång vi ser på det kända så säger han, ja men ta ni hit ett medie som ska motbevisa, som ska bevisa, låt dem komma in hit och bevisa för mig att här är någonting. Så ska jag tro på det här efter. Det har han sagt. Yeah. Så det ska han förstå för. Mm. Ja, vi får verkligen hoppas att vårt medium Wendela Cederholm kan hjälpa familjen Månefox att sova på nätterna. Kanske kan hon till och med omvända skeptiken Christer. Hur det går, det får ni se efter pausen. Alltså det verkar som att du är väldigt bra på att uppfatta de här. Under tiden har han varit ute här. Grejat med någonting och tittat till.